Det är ju alltid lätt att säga någonting. Det är mycket svårare att göra. Den träningsfilosofin som jag alltid har haft med mig. Det är repetition, repetition, repetition. Att det inte är en massa quick fix, utan att man gör saker över en längre tid. Det är alltså att man har en lång plan, att man inte bara lägger alla ägg i en korg och så bara kör på en tävling. Vi jobbar under lång tid, mycket repetition. För det är det som långdistansträning handlar om. Mitt namn är Alexander Berggren. Jag är 25 år och har precis börjat med triathlon. Just nu, efter så många år med just hård träning, så är det ett normaliserat förhållande, kan man säga. Det är så vanligt. Det har varit med mig sedan jag var 13-14 år när jag började med simning. Så jag har alltid älskat att pressa mig hårt, så det är inget onaturligt. Det är inget som jag behöver gå och ladda för, utan det sker på automatik att man vill testa sig själv hela tiden. Alltid när jag kommer till träningen så kan jag släppa allting, och när man går ifrån träningen så är det som man är en ny människa. I triathlon känns det verkligen som att nu har jag hittat rätt, nu har jag hittat en sport där jag kan få ut min fulla potential. Fokuset som jag har nu och planen som ligger till grund till mitt fokus, det är att jag har en 10-årsplan som är uppdelat på 2 stycken 5-årsplaner. Där de första 5 åren, det är att bygga upp kroppen, träna hårt och bli stark helt enkelt. Och sen 5 år med leverans, där jag vill börja prestera. När du säger att du vill börja prestera, vad är målet? Det slutgiltiga målet som jag har, det är att vinna Ironman Kona.